Yes, let's do this now. Let's eat some bacon. Jag vill ha flodhäst. Det får du inte. Nu då? Den är fan snygg. Den här arenan, ja. Den är fin. Jävligt snygg, får jag väl säga. Riktigt stilig. Jag tar den där, ja. Bara boom. Fin sa ju tross. Det kan vara mål. Oh, long shot AB! Alltså, det där var hela jävla plan. Som en baus. Känner mig liksom. Jag har fan gjort ett sånt där mål. IRL och på match från mitt liv. Jag gjorde effekten. Ja, du effekten när jag skjuter. Okej. Okay. Var det bra nog eller? Nej, jag är lite högre. Det ska vara lite mer fjolligare. Wow. Ja. Nu får fram den. Nej, fan. Fabulöst! Åh, oh, det där kan vi mål. Nej, jag missade. Varför har jag fått med tjej för typ när du sa fabulöst? Va? Magic word, mega guy, talk like a girl. Nej, det vet han, Edward Blom som säger så. Ja. Och så, vad heter han? Fab Freddy. Ja, han är skön. Så här är ju... Så vad är... Ska vi stå och jonglera? Ja, men fortsätt jonglera här, det är fint. Men bara stå här! Gör inte ett skit, bara stå och jonglera. Men det är det nya spelet går ut på. Om vi inte hade missat det här, det blir fucking mål. Så är jag rädda. Är det där? Duktig idiot. Det nej, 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 nej! Alltså, vi har jonglerat i en kvart nu, helt onödigt. Okej. Okay. Nej, jävla. Okej, okay, nu kör nu vi. Är det över. Nu är det över. Jag väntar här. Nu är det slutlekt här alltså. Nej, jag missar. Man hamnar på utav vägen, vad är det? Jag missar också. Jävlar vad han var duktig på aerial då. Jag skjuter. Bra. Lite för mycket spin va? Nej, det var jag som puttade också. Bra inlägg. Fuck. Oh, Wino! Jag laggar. Nej. Jag laggar också. Oh. Jag laggar inte, tror jag. Rocket League stop working. Va? Yes. Ska få mig. Hopp. Min kontroll. Min kuta. Har ni det här? Ja. Det är min kontroll. Det mår bra. Det blir jag fortfarande. Det här är inte skönt. Det är den här ting. Ja, det slutar bara för det. Jag startar spelet igen. Ja. Då lämnar vi er då. Men jag tror ni kan invita mig så kommer jag in. Vart är namn där ni... Join game. Så, tag in. Vi behöver inte dig. Det är lugnt. En lefta jag. What the fuck? Jaha, vad är det? Botten. Ja. Vilken mål du var borta alltså. F9 ändå. Så. Ja. Tillbaka efter lite tekniska störningar. Du kan vara störning. Eller hur? Sa din mamma när du föddes. Oh! Nej, hon kastade mig bara i backen och sa att jag var så jävla ful. Nej, du är fin. Jag säger hon. Nej, men faktiskt. Morsan sa faktiskt att det var den fulaste ungen hon sett. Nej, men... Vad fy fan, vilken ful jävel till. Kastarna i sopen. Upp med bollen nu då, grabbar. Tagga till! Ja, jag är ju taggad för fan, jag koncentrerar mig. Ja, jag taggade någon på Facebook för ett tag sedan. Va, seriöst? Jag såg den taggen alltså. Gjorde du? Ja. Jävlar. Jag ligger upp och ner i deras mål. Jag ställde mig där bara. Bara om den har störa, eller? Kolla, självmål!
Fy fan, vilket snyggt självmål. Kolla det här självmålet. Kolla det här självmålet. Det är de snyggaste självmål jag har varit med om. Kolla här, grabbar. Kolla självmålet. Kolla alla mina skott. Oh my god. Jävla hajas. Vadå? Självmål är det. Det är inte det man ska göra i det spelet. Alltså det där inlägget. Så sumpare. Sämsta inlägget jag har sämst sett för fan. Vad sa du med mamma? Sämsta inlägget jag sett. Facebook. Nu då! Nu då! Om failer och sitter ja, men jag vill få flytta bort dem. Eller filta bort dem. Kör kost och så. Åh. Fixa väl hela målet om noobs. Alltså gör de själv mål. Ja. Fett kax, men jag fixar målet och grabbar. Bara... Kolla hans självmål här. nu är det kick. Han bjöd. Nu är det even här mellan mina självmål. Men nu måste vi till mål. Saja väntar. Nu är det Kronvalls som jag målade för det är han disconnectar nu. Även. Det där är inlägget. Det är bajs. Ja, det var bajs. Åh! Oh. Dämsta sätt tror jag. Det självmålet var bajs. Kan ni få bort bollen i jävlen? Jag försöker, men det är fan... Nu kom Sajan där. Blåa smurfar överallt. In med bollen nu då! In med bollen! Nej! Jag fick inte upp den! Det skulle inte ha gått i, men nästa alltså. Du fick inte upp den grabbar, jag ber om ursäkt. Men det skulle inte ha gått i ändå. Arvinballen. Vi vill ha rematch. Vi vill ha rematch. Rematch när du pussis. Rimacho! Yes. Så, nu kör vi. Nu äger vi allt. Ja. Jävla. Spammar vi deras sån här då. Nu är blå som ni jävlar. De försöker alltså. Oj, fel håll. Kungar. Nej, det var bra pass till dig. Vet du, kan inte han bara typ låtsas vara off-kort? Kunde inte jag förespotta i mål? Nej. Nej då fan inte, jag är i närheten och går ut i mål. Då är det jag som är i mål istället. Men jag kommer komma och passa in när jag är till mig. Nej, fel håll. Nästa så. In med den då! Vi försöker, okej? Okay? Sajan! Vi försöker! Nej. Du stressar oss! Stressar jag! Stressar oss! Kommer alla kassa på träffarna bollen, seriöst! Sajan, in med den då! Tyst, du stressar mig så jag! Ja, stressar dig! Alltså, jag, in med den, Sajan, in med den då! Jag är en jävla Messi eller Zlatan! Ja, men då skjuter väl jag in den då! Ja, du är Messi, okej? Okay? Bra jobbat! Jag vet inte vad jag är den enda som dribblar, jag känner mig så ensam. Sprängde folk, jag tog hand om dem. Det var kul, mannen. Bam! Den kom långt. Oj! Like a bolse! Så himla lästa! Du bara snuddar i det bara... Like a ballsack. Drog på en sig. Det är din ballsack ser ut. Du drog på en sig där när du fick gnistorna på mina hjul typ. Ja ja, lätt. Bara. Sköt in varandra i mål då. Oj. Men gör du grumma fel håll. Nej men bara. Det var alla gör här plötsligt. Jag är liksom tött där. Hejdå! Demolition! Hela tiden putta bort den. Är det mål med mig själv igen? Ja. Jag kan inte dribbla alla, jag kan inte vara en här. Fixa det här nu, jag
Oj, ni kan ju inte det. Oh, fan, du tror du ska ta den där? Jag tror också ska ta den. Jag bara, jag får ta den där, tänkte jag. Fan också. Och nu, innemål. Fan också. Oj, han försvann. Och... han försvann, jag vet inte vad som hände. Och så kommer vi här. Ja, det där var snyggt. Det där var snyggt. Han bara, jag har blockat. Nej, okej. Okay. Kroval bara, kom här! Kör här! Jag försökte i alla fall. Det är nog många poäng jag har, det är att jag räddar många bollar. Alltså, jag räddar också många bollar, för många bollar har AIDS. Jag kan känna på dem att de inte har det. Så om du vill komma hem till mig ska jag få känna på dem. Om du har just det här specialistgren. Okay. Kan jag känna på dem och så att allting är helt... Får lilla pappa bjuda på lite HIV kanske? Det är 360 no-scope! Fan också. Nej, sorry, det, no-scope. Det är inte kodder här, fan snackar. Nej, okej. Okay. Lägg. Facebook. Innan vi målet, så jag var målet här. Så, hejdå! Bling mål. Fan också, var nära. Nej, skjuter ingen har det. Nu gör de mål. Nej, nej! Bajsunge, vad gör du? Cyprus, var det du någonstans? Du ska rädda det där målet, Cyprus. Ja, precis. Du är våran målvakt. Jag får ju ni då liksom? Åker ut och glider och... Fan, cruisar eller vad fan gör ni? Nej, vi letar efter indianer. Ni letar efter gurka på marken. Ja. Åh! Åh! Nej! Fisk! Mm. Nej, fick inte som jag det. Bort med den sajan! Jag håller på, vad fan ser ut som? Åh, fan bra egentligen. Vart fan bra. Jag lägger upp den. Åh, så blir det mål! Nej! Fan vad nära det där var. Jag är typ böghög så att det är nära mål. Åh, jag sprängde! Nice, Kronvall. Den där saven. Den var som en ostkaka från Gotland. Helt meningslös, men den såg bra ut. Nej, för hög. Nej, var inte för hög. Alltså, nice. Min räddning, sajt på små. Skål alla samma ute. Goal! Vackert. Hur kunde vi förlora mot den förut? Hur kunde vi? För att du försvann. Ja, okej, sant. Jag flög upp i luften jävligt långt i alla fall. Nej, vad gör han? Jag sköt in den. Ja, det gjorde du. Jag sköt bort den, sen sköt du in den. Jag såg inte att det kom där. Jag tänkte skjuta bort den till vänster höger. Nej, det här går till målen då. Ja, kanske. Eller stolpa ut, kanske. Still. Någon som luktar svett. Ja. Hur visste du det? Jävlar, den här bollen alltså. Jag har känsla för det. Jag känner det på flera mils avstånd. Jag fattar, jag kan inte flyga på spelen alltså. Inlägg, mot 30. Nej, jävla skitunge. Va? Mål. Nice. Alltså, vem puttade på mig för sen? Jag. Det är meningen, ja, hallå. Perfekt vinkel, kör vi då. Gick vi en till. Där tror jag på. Ja, det blir mål. Nej. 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 Så kommer han efter. Där för vi bara nej så kommer bara. Nej. Men jag menar på mål igen nu. Ja, okej. Det ser jag ser jävla fult va. Någon krockar in i mig. Och så sprängde jag. Det kan ha varit jag. Men ni skjuter fel håll, grabbar. Men nej. Nu skjuter han rätt håll. Don't let them, you make the goal! Cyprus, vad var du? Nej, det där i alla fall. Nej, det var en sak som säker. Skyll inte på mig som stod i hörnet snurra. Jag hade liksom kul, eller? Jag efter min bättre kohol. Vad heter det där bak där? På bilarna. Kofångare? Kofångare, jag efter kofångaren.
Stötfångare kan även kallas. Vi vann, oh yeah! Yeah! Cyphers MVP! Missa både jag och Sajan. Nej, vi missar bara sköt ut den. Jaha. Jag sköt på den. Sköt den ut. Mm-hmm. Det var nice, det är inget då.